Vi gör väl som vi brukar göra, hjälpte till med att vi tar och lyfter på den röda telefonen. Och ringer Chile, menar du? Ja, tycker jag. Ja. Vi kan väl säga att vi har numret till Pinochet. Till Pinochet, ja. Diktatorn Pinochet. Ska vi ringa direkt till honom i eftertimmen? Det är ungefär 6 timmar efter vår tid. Alltså de behöver vakna fortfarande. De behöver vakna på Monera-palatset, heter det. Just det. Vi har Fia Sandblad med oss som tolk. För vi har varken parlör eller kunnande i spanska. Men ska vi gå, Fia? Okej. Okay. Ja, vi har numret, så jag slår direkt den. Och då kommer vi alltså till Monera-palatset. Då får du begära Pinochet då, om vi kommer fram här. Får se om det är möjligt då. Och det är spännande det här. Ja. Vad gör han nu, tror du, Pinochet? Sitter han och... Han sitter nog och äter. Tittar på tv. Mm. Oh, herregud, det här är spännande. Det är ju oroligheten i landet också just nu. Buenas tardes. Hallå, buenas tardes. Hallå? Buenas tardes. Sí, buenas tardes. Somos periodistas suecos, llamamos John Josefsson y Lasse Brandeby. Yo nos quisiéramos hablar con el jefe, el señor Augusto Pinochet. Si quisiera, si fuera posible. Voy a comunicarle con el jefe de la casa militar, ¿eh? Sí, muchas gracias. Oj, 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 oj. Vad säger hon? Kommer vi fram eller? Ja, ni kommer till Monera-palatset nu. Oj, jaha, oj, oj. Tror du var det, Tom? Jag tror jag med. Ja. Vem kommer svara? Det vet jag inte riktigt. Hallå? Hallå? Un momentito, por favor, que se ocupa la mesa. Mm, gracias. Vad var det? De håller på att växla, eller koppla nu växeln här. Jaha. Hon bara oss att vänta ett tag. Mm. Nu kommer vi förmodligen till Pinochets sekreterare. Vad känner du just nu, Lasse? Nej, det är helt otroligt. Alltså, ja. Nu ringer det där borta i det huset. Här. Just i det huset som man sett så mycket på tv. Ja, visst. De här signalerna ljuder där. Det är Allende då. Ja, visst. Pinochet nu verkar. Och lever. Buenas tardes. Somos periodistas. Somos periodistas suecos, llamamos John Josefsson y Lasse Brandeby. No quisiéramos hablar con el señor presidente Augusto Pinochet, si fuera posible. Hon lät förvånad. Kom vi ett steg till nu, eller? Ja, nu är ni säkert i Moneda-palatset. Ja, oj, oj, oj. Mm. Hallå? Hallå? Joki, pero somos en Moneda-palatso? Perdón? Somos en Monera Palazzo. Ja. Somos periodistas suecos. Llamamos John Josefsson y Lasse Brandeby. E quisiéramos hablar con el señor presidente Augusto Pinochet. Si fuera posible. No, no es posible. No es posible. Pero tenemos recuerdos de el timen un programa en la radio Suecia al señor presidente Augusto Pinochet. En hälsning till Monera. Mi canto es un canto libre que se quiere regalar. Mi canto es un canto libre. Nu gjorde det alltså Victor Schala. Alguien quiera disparar. Vi kan bara säga till våra lyssnare att detta är en hälsning för eftertimmen till juntan i Chile. Victor Schala ljuder återigen i Monera palatset. Es Pinochet?